På fråga 18 så ska vi placera ut vart roten ur 8 är på tallinjen som vi har ritat upp här. Och vi vet att roten ur 9 är i lika med 3. Och vi vet att roten ur 4 är i lika med 2. Alltså roten ur 9 som vi har här. Och sen så har vi roten ur 4 som vi har här. Som är lika med 2. Och då måste roten ur 8 finnas någonstans här emellan.